En rund bal som ni vet består av en kärna mitt i. Och sen så är det uppbyggt med olika lager. Ungefär som en rulltårta eller en stor snöboll. Och tanken med att ta ut ett representativt prov är att gå in med borren här. Borra sig igenom alla lager en bit in till kärnan. Och på så sätt får man med sig en ganska lång sträcka av själva strängen. Skulle man borra här rakt ner, då kommer man bara emellan kanske några lager bara, och det blir liksom inte ett representativt prov från en hel sträng. Så tanken är då att vi ska gå in med ett borrkärneprov här och ett här och ett här nere. Och så gör man likadant på andra sidan så att man då får totalt 6 prov. Till min hjälp har vi då ett borrör som är ihåligt. Och längst upp här har vi en borrkrona som är gjord av specialmetall. Och den här kronan är väldigt vass och ganska skör. Så man får liksom inte hålla på slänga den här hur som helst i backen, och för då kommer den här äggen att bli ganska trubbig, och det blir mycket svårare att ta ut ett prov. Sen har vi då en kraftfull borrmaskin med en bajonettfattning, och sen gäller det då att hålla ett stadigt tag om det här. För när det här börjar dras inåt så blir det motståndet större och större, och är man inte med ett stadigt tag, då kan man vrida av sig handleden. Så, då ska vi köra, får vi se hur det här går. Nu gick jag in ungefär en sån här bit, och då hamnar vi ungefär en 2,5 decimeter från kärnan. Att gå in längre in, det lönar sig inte, för att det är så pass lite material så att det betyder inte så mycket. Så att viktigast är att man går från kanten in kanske 30-40 centimeter, och då har man tagit det mesta av själva strängen. Sen får man slå ut sitt prov i en påse med den här urslagaren. Så där. Här kom också en liten plastbit från det här hålet. Och den som är lite intresserad kan av den här räkna ut hur många lager plast som den här balen har lindat sig på. Då får man plocka sig de här lagerna helt enkelt, och kan man räkna. Och det viktiga är att gå in rakt in. Inte så här eller så här eller så här. Och speciellt viktigt är det här ner. För att går du in så här så bollar du rakt ner i backen, och då är den här kronan förstörd. Så rakt in. Så, då har vi 3 prov, och så gör vi likadant på motsatta sidan. Nu gör vi likadant här. En här uppe, en i mitten och en längst.
Så, då har vi bara ut vårt prov. Så vi har en påse som vi då ska blanda om. Sådär. Om man vill kan man då minska ner det här lite grann till kanske 3, 4, 500 gram. Och sen så skickar man in det här till sitt foderlab som då gör en foderanalys. En sak som man kan fundera på, det är att varför borrar jag hålen här, där och där? Varför kan man inte köra lite random ting? Det är ju mitt i balen. Det är ganska bra tycker man. Så det kan ju vara en diskussionsfråga för er. Att fundera på varför jag tar ett där och ett där ner. Det var det hela.